tror jag vi sätter oss ner och skapar lite historia. Ja, måste jag göra en sån här tagningsklappning. Ja, det måste man. Det har vi sett på regissörerna göra alltid så. Nu ska vi se om det har vi dig i bild, ja. Så, det räcker. Nu har vi synkroniserat ljudet. Ja. Ljudet är nog skitbra nu. Jättebra. Nu så måste vi sätta dig ner. Det var inte meningen att du ska vara här egentligen. Men nu ska jag ha svenska barnprogrammet för de svenska små kultingarna som vi brukar säga. Men det får vi inte säga. Det är inte när kameran är på. Kan ni sätta på kameran nu? Tack. Ja, vad kan du vänta tills vi är ute i bild? Det är inte några halva slafsiga sakerna. Oj. Nu får ni sätta på kameran. Hej Jorma. Hej. Hej alla barn, nu ska vi göra barnprogram från finska oss. Jorma och, vad heter du nu igen? Jorma. Jukka och Jorma ska vi heta. Ja. Och idag, mina små pojkar och likorna i svenska samhället, ska vi ta upp. Inte dricka upp Jorma, fan. Baska pojkarna, vad ska de tro de små liven när hela stugorna börjar bara pimpla sådär? Va? Vi måste presentera vad vi har, vad vi är. Hej alla barn, vi ska göra lite barnprogram. Fan, massa konstiga saker som igår kväll står här. Ja, vi ska göra barnprogram, eller hur Jorma? Mm. Jo. Ja, Jukka. Jo. Vi ska göra barnprogram och idag ska vi ta upp den här svåra saken som alla barn har problem med. Börjar väl vid 8-årsåldern, eller vad säger du Jorma? Ja, sju. Sju, ja. Men det är så svårt att säga fast Tina, det är därför jag drar till med 8-årsåldern. Jo. För därför blir de ett litet år äldre än vad de finska barnen är hemma i våra stugor och byar. Ja. Vi ska öppna en Koskenkorvaflaska, det är fan inte det lättaste du. Med små fingrar och komma åt. Det är vad vi ska pyssla med idag. Och en Koskenkorvaflaska, den flaskan hittar man alltid under bordet. Den ska... Jorma, har du varit här i före inspelningen och tagit alla mina laskorna? Det är alldeles jävla tomt här. Hur ska det gå till nu? Stackars barna där hemma, de får vi vänta ett år till innan vi ska hålla på och öppna dessa. Jukka, jag har inte tagit laskan. Du ser ut som du har i alla fall druckit innehållet, även om inte laskan här. Kanske den är här? Vi kan prova annan. Nej, det går inte med annan laska. Det här är lastkorken. Inte roligt alls för små barn. De kan stoppa i mun och svälja. Aj, det ska vara de här aluminiumkorkarna som det finns då på Koskenkorvaflaskorna. Jag måste från gå. Vad ska du gå nu? Jag ska gå och pajsa lite. Men paska Jorma, kan du sitta still när vi har ett barnprogram att köta? Nu ska vi... Paska Jorma! Har du sönder... Ja, mina kära barnprogramstittare, ni där hemma och i alla stugorna, vi får tyvärr lägga ner detta program då Jorma har tagit alla mina Koskenkorvaflaskorna och då kan vi inte öppna den här roliga... det som vi skulle basera hela programmet på idag. Satana, paska Jorma, satana, vitt och jävla shit, jag blev så på svenska nästan lite arg i kanten. Perkele Jukka anklagar mig för att stjäla på programmet, jag är inte stulit, man gör inte det när man har barnen här. Jag är väldigt ledsen alltså, men det nästan verkade så för alla mina Koskenkorvalaskorna är borta. Du kan inte förstå vem som har tagit dem, men de ser ganska... runda ut under fotarna, där borta de under bakom kameran. Vi skyller på de små barn. Så om ni någonsin försvinner någon Koskenkorv av laskorna hemma som ni har stått under bordet, kanske på era små flick- eller pojkrummena, då är det eran pappa eller mamma, speciellt om de heter Jorma. Eller Jukka. Ja, kanske vara. Nu ska vi i alla fall avsluta detta programmet, för vi har ingenting att berätta för våra kära programpojkarna och lekorna i stugorna idag. Det får bli så. Tack och på återseende, snälla pojkarna och lekorna. Gråter du Jorma? Nej, jag trött nu på det här. Jag går på sova på sängen. Men vi kan väl ta oss en liten jävel. Det är slut, fy fan Jorma. Du måste ha druckit som en vamp igår. Ja, jag en liten svampjävel. Liten vampen. Ja, jag undrar. Jag tror vi måste ha den här andra tagningen. Ska vi ta någon mera? Vad är det nu frågan om, Jorma? Tagning 2. Men Jorma, skulle inte du gå och paska på toaletterna? Jag kommer, ja. Jag går nu. Jag ska gå och pajsa på toan.
paska Jorma, fy fan, inspelningsdags och du ska hålla på och bajsa. Nu måste jag stänga av kameran för det finns ingen annan som gör det här. Hur gör man det nu då? Paska, måste du stå Jorma, fy fan och satan, du bara springer och ringer. Ingen som ringer heller. Nu ska vi se här, den står på. Nej men, Jorma. Ja, jo, det blir bra. Jag aktar dig, nu stänger jag av.